Vad jag upptäckte, det var att vi har den här bilden av att vi är separerade från varandra. Vi kan lägga upp den här separerade bilden, att vi är, oavsett om vi är människor, djur eller växter, så är vi liksom, det finns ingen koppling mellan oss, utan vi är så här separerade. Liksom. Om jag ska prata med dig, så är det liksom ljudvågorna du hör här som går in i dina öron. Det här är den världsbilden vi har, va? Så går du in i öronen och vibrerar där i trumhinnorna, och så går du in, så är det hjärn som substansen här inne, och så händer det någonting här. Och då tänker Robert som så, tänker Robert, ah, okej, okay, Martin menar det. Och då tänker han, och så skapar han själv de här orden, och så vibrerar de. Så liksom den allmänna uppfattningen av vetenskapen idag, så långt som vi har kommit, av hur världen fungerar. Men jag kom på det ganska snabbt när jag blev coach, att det där stämmer ju inte. Och det stämmer inte när man tittar vetenskapligt heller. Utan det är mer en sån här bild. Att vi faktiskt är interconnected. Vi är väldigt kopplade till varandra. Och att det här har inte så mycket med, det här pratet som kommer. Utan det här är någonting som sker. Som vi ska prata jättemycket om den här helgen. Och det fascinerar mig otroligt. Och när jag inser att här är faktiskt ett att det står och väger här lite, för ni som är här, tror ni är ganska öppna, annars skulle ni inte betala pengar för att komma hit här och lagt hela helgen, eller i alla fall hela dagen, och komma hit. Så ni är intresserade av den här andra verkligheten. Vi är ganska få. Vi har satt det här på en liten vågbräda, för här står verkligen och väger då. Det står verkligen och wow, vad är verkligheten? Det är fortfarande ganska stor tyngd åt det här hållet, om man tittar generellt på människor. Man kan också märka att det sipprar in den här förståelsen som vi vetenskapligt vet och har bevisat, men som är så otroligt svår att ta in. För den påverkar så djupt in i själen. Så att det blir liksom bara för mycket. Så det är bättre att bara fixa morgondagen och jobba på och ta en öl på fredag och festa och hålla på som vanligt. Det var världsbild. Det var glasögon. Det är det som vi betraktar allting. För då en kort anekdot. Jag hörde en historia om en kille som bodde i Sydafrika under apartheidtiden. För honom var det helt naturligt att svarta människor var med åt där och satt där i bussen. Vad är problemet överhuvudtaget? Finns det inget problem? Men när han flyttade ut utanför Sydafrika, så inser han plötsligt vilket filter, vilka glasögon han har haft på sig och sett allting igenom. Det filter som han har varit uppskolad med från den dagen han föddes och fram till den dag han var då. Och det filtret, om vi ser ett kosmiskt perspektiv, det filtret har vi på oss. Vi får det från den dag vi föds. Så här gör man på planeten Jorden år 2000. Och 1961 när jag föddes och fram till 2014. Så här gör man. Vi blir lärda det i skolan. Det är ingen som har berättat för mig i skolan att vi är sammankopplade. Även om det var på 90-talet som kvantfysiken gick fram mycket och vi inser det här. Det kommer inte vidare. Så tänkte jag så här, men det här, så här kan vi inte ha det. Jag måste göra ändring då. Ja. Och då är det liksom en katalysator. Jag liksom bara, nu måste det hända någonting. Så tänkte jag så här, det måste ju finnas många människor. Det måste ju finnas... Om vi har en plats, om vi kan ha ett forum på något sätt, och vi kan träffas och utforska där. Inte bara vad jag vet, jag har en massa tankar. Och jag träffar ju Per i den här vevan också, som liksom bara, ja Martin, precis så tänker jag också. Och Annette som bara, ja, jag är på. Och min fru Katta som är i Kroatien just nu, som också är del av det här. Så, ja, men det här känns rätt, det här är rätt. Vi måste göra något, vi måste ha ett forum. Så vi satte igång och gjorde en hemsida. Så jag tänkte, det måste ju finnas människor. Det måste ju finnas människor, även om det är många som inte förstår det här nu. Så måste det ändå vara människor som är intresserade av det här. Och tänk om vi kunde samla alla de människorna. Och det kan ju vara olika discipliner. Det kan vara allt från liksom yoga, människor, meditation, alternativ medicin, kvantfysiker, medium, alla möjliga områden. Arkeologi inte minst, för stunden försvunna, vår glömda historia, vi ska prata mycket om det. Det finns jättemånga områden där man kan se hur saker ligger till, vad det är som har hänt. Och är det faktiskt så att vi har haft tidigare civilisationer som har varit mer högstående än vad vi är.
det vill vi liksom inte kännas vid för att vi måste väl ändå ha kommit längst. I don't think so. Och det är inte bara det, utan det måste också finnas företag, de som har de här yogastudierna, de här verksamheterna. Och Lovit är ju en verksamhet som Höla och Anette driver. Vi har själv en yogastudio i Höviken. Vi har slängt ut alla möbler från vardagsrummet och bedriver yoga där. Så vi har alla lilla verksamheter, och det finns större verksamheter. Så alla de här verksamheterna, tänk om det kunde komma med också från mina företag, är ju också människor. Det vet vi. Så de människorna som har företag, tänk om dem och alla som är intresserade av det här. Tänk om de borde samlas. Och det har vi faktiskt gjort här idag. Vi har ju samlats. Och vad som kan ske då, för detta är bara första träffen. Och det är en ganska stor, nu tar vi ett riktigt stort steg. För man ska ju alltid ha en bra premiär. Liksom bara, vi kör stort. Så egentligen blåser vi på med ganska häftiga grejer för er. Nu vet jag att jag känner till de flesta där, så ni är ganska mottagliga. Men vi kommer köra ganska häftiga grejer idag. Och verkligen få er så, jag trodde jag visste vad verkligheten var, men nu känns det lite snurrigt. Det är bra. Det finns så mycket dogma, det finns så mycket. Vet du vad dogma betyder? Vet du vad dogma är? Det är att du tror på någonting utan att ifrågasätta. Överhuvudtaget. Det är bara en sanning. Vi blir lärda så mycket dogma. Så om vi kan gå ut härifrån och säga, Martin, jag vet inte, jag ska hitta hem. Då kanske vi har låsat upp lite saker så att vi kan börja ta in verkligheten på nytt. Uppdaterat, år 2014. Det händer mycket, vi ska prata vidare. Så om alla människor kommer hit på träffar, nu är vi en hel helg. Men sen så kommer vi också köra då en kortare. Vi kommer köra en gång varannan vecka, kommer jag träffa med olika föreläsare. Det kommer vara från olika företag som kommer hit. Människor som berättar kort om deras insikter. Allting handlar om vad innebär det om vi är sammankopplade. Den här sammankopplade bilden. Vad innebär det? I stort och för mig. Det är vad vi alltid utforskar. Vi ska inte bevisa det och gå ut och säga till omvärlden. Har nya SVT-nyheter hit och säga. Nu har vi bevisat det. Det är ett forum har gjort det. Yes, vi klarade det. Nej. Det är inte vår uppgift. Så vi ska bara undersöka vad det skulle innebära för mig och för människor runt mig och kanske i världen stort. Det är vad vi gör. Och om någon vill undersöka något annat, då får de göra det. Att vi är separerade från varandra. Men det är det här fel forum. För här undersöker vi vad det skulle innebära om vi är. Genom att bjuda in de främsta experterna på området i hela Sverige och resten av världen också. Och idag har vi Open här från England som är på en världsturné med sitt budskap som är väldigt smalt. För det är inte många som är mottagliga för det jag säger. Det är mycket intressant. Vi har kontakt med många andra, både internationella och nationella personer. Så träffarna kommer att bestå av ibland lite större och då tar vi hit lite mer internationella och större intressanta gäster. Och ibland mindre träffar, de här en gång varannan vecka träffarna. Och det är lite mer lokalt och men fortfarande alltid mycket intressant rörelse. Så på en sån träff, tänk om det händer då att vi kommer hit och så kommer kvantfysikern hit på en del forumträff och så kommer mediumet hit och så kommer yogisen hit och så kommer man och så wow, det här var spännande. Och sen så går alla tillbaka och ser bara det att kvantfysikern säger du, det där med aura, du som kan se aura, kan inte du se min aura, kan inte vi boka ett möte sen så vi kan, är ni med? Har skett utbyte, vi samlas, kör runt i grytan, utbyte. Yes,